Armia 2013. Ladies and gentlemen, I give you the Commander Show at Elgavur 2013. Mitt på 2:46 alltså, om man ska ta hem det här i mållinna. Ja, vacker skapelse den här 10:46. Och det är också han som får gröna flaggan. Ja, det här går inte riktigt standard ut. Nej, det gör det. Härligt. Vi kan känna igen den här traktorn. Ja, vi får en full poll. Dagens första. Ja, ni har ju det naturligtvis redan märkt också att vi kör 60 meter. Full poll av Anders Strandstedt. Ja, det ser inte riktigt standard ut där heller. Hoppas han har en bra turbovisser tycker jag lätt under pipan. Ja, hoppas han har vikt och däck så han orkar sega bort den där på 100 meter sträcker där, eller 60 är det ju då egentligen. Alexander Runevald. Ja, jag ser det skrynklar lite däck där. Ja, han vet hur man kör traktorpulling. Han har perfekt lufttryck i också. Och det ska nog kunna vara så att han har en fullpull där. Ja. För den är nog kanske med strax före rundan med Kenneth Ivarsson. Ja, här har vi en vinnarkandidat i veteranklassen tror jag. Kan det vara så att vi ska få en fullpull även i veteranklassen. Det vore ju härligt i så fall. Jag tror det. Ja, men visst är det en fullpull för Kenneth Ivarsson och Volvo T24. Nu börjar likten upp här. Jajamän, fullpull.